Så där ja. Ja. Läget är uppe. Kaminen är igång. Mörkret börjar lägga sig här över skogen. Och ja. Sitter här och njuter lite. Det var inte lättast att ta sig hit, eller hitta hit faktiskt. Det var ganska länge man fick köra på sådana här smala kringre krokvägar. Och jag missade faktiskt, jag körde fel 2 gånger ska jag säga, innan jag hittade parkeringen. Men nu är jag här och ligger då i södra änden av den här sjön som heter Långsjön. Mitt i Varglyans naturreservat. Och har ju verkligen lyxat till det på den här turen. Sitter här i min stol och släpper med mig kamin och ved och riktig mat. Ska laga middag här snart. Det blir pannkaka, fläskpannkaka ska jag säga. Riktigt lyxigt. Ja, jag ska bara njuta och ha det bra helt enkelt. Dagarna är ju fortfarande korta. Det är ju första veckan i februari. Och snön lyser ju med sin frånvaro kan man ju säga. Det är inte direkt vinter här. Det är runt nollan. Men det gör ju att man faktiskt kan vandra. Och ta sig fram ganska lätt. Så det är bra. Så att här blir mitt nattläger. Och sen imorgon så ska jag vandra vidare söderut. Och försöka hitta den här platsen då som kallas för Varglyan. Som, där namnet kommer ifrån. På reservatet. Det finns inga skyltar eller någonting här. Så att, jag vet inte riktigt om jag hittar den här platsen. Men det ska i alla fall vara ett klippblock mot en bergvägg. Som bildar en trång, smal gång då. Jag vet inte om man kan ta sig igenom. Men det ska bli jäkligt spännande att försöka hitta den här platsen och se om man kan åla sig in där. Men det får bli morgondagens projekt. Nu blir det fläskpannkaka. Och här ser ni det jag har med mig. Jag har en liten flaska termos med pannkaksmet. Jag har äppelmos med mig. Stekfläsk. Smör. Stekspade. Och en stekpanna. Den här kommer jag köra på kaminen. Så att vi ska börja med att ha lite smör i pannan här tror jag. Till att börja med. Mycket smör ska det vara som sagt. Det blir lite varmt. Och fram fläsket. Så gott. Så först får man steka upp lite fläsk. Jag steker på allt fläsk först, sen tar jag bort lite. Så häller jag på lite pannkaksmet sen. Gör en pannkaka, sen lägger på lite mer fläsk. Häller på lite mer smet. Gör en ny pannkaka. Ja. Och sen så är det inte. Bra värme nu. Kör pannkaksmet. Extra tjock pannkaka. Den här gången. Ja. Här kommer det en godare.
Riktigt fin. Och lite äppelmos ska vi ha på det här. Tyvärr så glömde jag en tallrik, så att jag får äta direkt i stekpannan. Inte så vackert, men smaken ligger åt för det. Så rulla ihop den här lite snyggt. Sådär. Och vi ser bara, får skära den här lite försiktigt. Det är teflonpanna. Ja, får vi smaka då. Se om den är så god som jag tror. Alltså det här, mina vänner. Det här är bland det bästa man kan äta ute. Pannkaka, fläskpannkaka. En sältan ihop med pannkakan, det gifter sig i munnen. Fruktansvärt gott. Tur att man har bra lampa med sig. Becksvart. Ska ut och pinka här nu. Innan man går och lägger sig. Knarrar och gnisslar i träden. Lite småkusigt faktiskt. Men jag är trygg i mitt läger här ändå. Elden brinner, ryker ur skorstenen. Dags att gå och sova. Lite varmare sovsystem med den här gången. Hade lite för tunn sovsäck sist jag var ute. Men nu är jag med vintersovsäcken. Klarar minus 18 den här. Det ska väl räcka. Jag tror inte det blir kallare än par 3 minus i natt faktiskt. Skönt. Man är mätt och belåten i alla fall. De där pannkakorna, de innehöll lite kalorier så att säga. Nej! Där dog min huvudbelysning. Ja, det betyder att vi måste säga godnatt här. Så vi syns imorgon istället.
Otroligt vacker tallskog här faktiskt. Stora gamla träd. Mycket död ved. Bergigt. Mycket mossa. Barken helt lös. Det här då? Ja, det här reservatet, det ligger ju i ett större sammanhängande skogsområde som kallas för Mälarmården. Och ja, mård är ett gammalt ord för skog. Och Mälarmården, det är en gammal benämning på hela det här bergiga skogsområdet som löper genom Sörmland. Och det är ganska typisk Sörmlands natur här, måste jag säga. Sån här en tallskog. Bergig tallskog. Hällmarkstallskog. Nu ska jag ta mig till, försöka hitta den här platsen som heter Varglyan. Har som sagt ingen aning om var den ligger någonstans. Eller ja, jag vet att den ska ligga i södra delen av reservatet i alla fall. Så det är dit jag håller på att ta mig nu. Det är lätt när man har ett vattendrag eller en sjö att följa. Men man går rakt genom skogen så här så är det jäkligt svårt att hålla en rak kurs faktiskt. Det är lätt att man går i cirklar. Det här då? En skalle. Ja, ser man. En älg. Där inne. Här måste det vara. Kanske bor troll här. Bergatroll. Eller något rovdjur. Om jag var varg så skulle jag kunna tänka mig att sova här faktiskt. Eller gömma mina byten. Ryggsäck av. Pannlampa på. Se om man vågar krypa in här. Det är mörkt där inne. Vi gör ett försök. Nu ser jag. Det är fuktigt. Man får åla sig in här.
Det blir smalare och smalare, trängre och trängre längre in man kommer. Oj, oj, oj. Det här blir trångt. Det är lika bra att göra det på riktigt. Man kan inte säga att man har varit inne i halva grottan liksom. Där ser man. Där uppe ser man. Dagsljuset kommer in. Längst in där. Aj. Jävla fastna med röven. Ja, nu är jag längst in i varglyan. Coolt. Riktigt coolt. Det är fuktigt. Det är vatten här på väggarna och hänger stora klippblock i taket. Rakt ovanför mig här faktiskt. Jag kanske ska flytta på mig lite. Dumt att utmana. Så jag släcker pannlampan här. Jag har med mig en annan lampa här också. Kanske kan ställa mig upp här. Oj då, nu fastnar jag. Oj då. Här kan man stå. Och jag hänger en stor sten rakt ovanför mig här. Så vill man inte ha i huvudet kan jag säga. Nu tror jag det är dags att kravla ut igen. Inte så jävla mysigt där inne faktiskt. Ja, det var det. Härligt. Lite grottkrypning. Ja, nu ska jag vandra tillbaka till bilen och be mig hemåt igen. Men riktigt roligt utedygn måste jag säga. Härligt att få sova i den här fina skogen. Och kul att man hittar den här grottan också. Eller varglyan som den heter. Så att jag tackar för mig för den här gången. Kul att ni tittade. Och glöm inte att prenumerera nu, för det kommer fler filmer. Ha det bra!